Tumme upp, prenumerera, kommentera. Det är de tre sakerna som är grundstenen för att kunna få visningar på klipp. För det är det som gör att folk tittar. Jag skulle vilja tala med domare, då ska vi snacka om algoritmer och vi ska snacka om YouTube. Men vi ska även överleva den här resan som vi har framför oss. The Long Dark del 3. Vi sätter oss från kyrkan till Bear Island. Ni som kollade på senaste avsnittet vet mycket väl vad vi var. Vi är i kyrkan. Jag är hungrig. Jag är törstig. Men jag ser varandra på lite kaffe. Och en kopp te. Tänkte jag. Men jag har kaffet här. Hoppas ni har det bra där ni är. Nu kör vi igång den här resan. Och nu hör jag i bakgrunden här att katten är på väg. Katten har vaknat till liv. Här. Add fuel. Vi ska lägga till lite bok. Och lite trä. 2 timmar har vi nu. Det behöver inte så mycket egentligen. Vi värmer på koppen med kaffe. Och vi värmer på... det var rätt så mycket. Herbal tea lägger vi på också. För att då blir man varm inuti. Jag tror kaffet ska kunna hjälpa till också för den delen. Jag är jättehungrig. Vi kan dricka lite vatten. Där har vi den. Drack vi vatten. 3 minuter till kaffet är färdigt. Hungrig också. Kaffet har lite kalorier. Men jag tror inte kaffe har så mycket kalorier egentligen. Vet ni det? Hur som helst, här är vi nu. Drink. Det är hot. You're not thirsty. Fan. Vi värmer upp dem och så drar vi då helt enkelt. Det är morgonen. Take it. Jag är inte thirsty men jag är hungrig. Det är en sak som är säker. Thirsty. Det börjar bli tröttsamt med YouTube och snacka om YouTube. Men det är sant alltså. Ni... Man har lärt sig en del av alla åren på YouTube. Och det är att... YouTube gör lite som du själv fan vill alltså. Vill de pusha för viss sorts material så gör de det. Visningar för alla har gått ner på YouTube rätt så mycket. Det har det. Visningarna för... I alla fall spelvideos har gått ner mycket. De hade en stund där det var gaming-relaterade saker som var stor fokus på. Men det är till och med de största problemen med YouTube just nu. De största kreatörerna har fucking troubles. Och det har med algoritmen att göra. Spelvideos pushas inte lika mycket längre som du gjorde förr. Nu är det mer fucking ät mat och vloggar och sånt där va. Vilket är synd givetvis. För det är en bransch som... jag tycker det är mysigt med gaming. Jag tycker det är jättemysigt. Vloggning kan man... det finns bara en viss mängd vloggar man kan göra tills det börjar bli tradigt. Här har vi problem. Jag tror jag har tagit med vatten i huvudet här. Jag ser det där är inte bra. Jag lyckades. Jag tog lite skada. Men jag har nästan full hälsa nu. Där har vi bron. Jag tar oss på isen här. Om jag inte missminner så kan man faktiskt ramla inom isen. Men hur hinner vi? Det har jag märkt av. Men det, vad ska man göra? Det är bara att hålla ut va? Och skulle det gå åt helvete så går det åt helvete. Då får man göra något annat. I livet. Du måste vara trötta på mig. Snacka hela tiden om sån skit. Men det är mitt arbete, vad ska jag göra? Jag måste ju kunna... Någon måste kunna prata med det. Jag kan inte prata med... Mina vänner om det. För de vet om det. Mina vänner, de flesta av mina vänner jobbar med YouTube. Sen tror jag att det är lätt att säga. Skaffa ett jobb då. Än så länge så klarar jag mig. Streamingen är kul. Jag tycker det är kul alltså. Jag tycker om det här. Men typ, ta det här spelet till exempel. Det här är ju en let's play. Det här är vi snackar. Det är 40 minuter per avsnitt. Om YouTube märker att min retention, alltså det vill säga tiden som ni stannar kvar för att titta, är låg. Nu ser jag om det är någon som klickar in och kollar en minut och sen så slutar de. Då kommer det vara troubles för mig. För att då kommer YouTube bara, ja men det är ingen som kollar på hans videos. Varför ska vi då pusha det? För att YouTube vill att ni ska stanna kvar på plattformen. Så länge ni kan. Kan vi gå in här tror jag. I
fingers feel numb. Jag vet inte varför de är med Finland, för det är tvärkallt ute, man. Jag har en liten cent, har jag. Där har vi ett hus som kan ha skorsten. Vi måste in och få upp värmen hela tiden. Och det är lite frustrerande, för att det tar tid att göra upp eld. Sticks. Stones. Break my bones. Vargjävel. Som tur var så såg inte han mig. Uh-oh. Det är ett kropp. I need more of that. This stuff will come in handy. Vi har problem. Vår varg här. Jag kan inte crafta sånt här nu, för att det är farligt. Jag måste in i huset. Och det är illa kvickt, alltså. Kommer vargen, så jag drar flärren givetvis, men... Vi vill helst undvika dra dem så mycket vi kan. Jag kan till exempel inte... Den är låst. Paradise Meadows Farm Key. Åh nej. Det är inte bra, vargen här. Och jag kan inte komma in. Jag kan inte komma in i huset. Jag har inte nyckeln. Han sniffar efter mig nu. Nej, det är inte bra. Sprained wrist. Nej. Vad tid det tog att tända facklan då? Fick välja där. Maybe a dead battery. Fan vad dumt. Det var frustrerande. Jag skulle kunna tycka att den här gubben har... Nej, det kan in. Hatchet. Jag vet, jag borde göra... I could use this. Fishing line. Men du... Du får starta en eld här då. Åh, jag måste starta en eld. För värmen lite. Var ligger de nycklarna, tror? Det är inte bra. Tackar jag. It worked. Air fuel. Jag behöver hila mig, tror jag. Eller hur ser det ut? Sprained wrist. Beaten bandage. Okej, då använder du bandage då. Så. Vad mer? Hypothermia risk pain. Du kan dricka mitt te här. Du vill säga att cook. Rosehip tea. Jag får använda den nu. Har jag några vapen? Jag har sten. Finns det någon sån här kaninjävel här? Fan också! En del av mig tänker att det borde finnas en nyckel i bilen här. Just like the tractor. Skit i traktorn, men det ska, måste finnas mycket där. Ja, de är där. Vi har troubles nu. Wow! Vad stor jävel är.
Vi behöver en kanin. Den vargen kommer inte tillbaka på en såg. Vi har med ett discount. Och så gittar han. Åh nej. Nu skakar jag. Åh, det är dumt. Mitt te. Kom igen nu. Den här stenen måste sätta. Jag hela tiden springer tillbaka dit då. Mitt te kommer bränna. Helvetes kaninjävlar. Fan också. Oh shit. In här nu. Tagit hit. Healing up. Ja, det är bra. Det här är bra på ett sätt, va? Men det är ljust ute nu. Tre timmar av övervatten. Jag kan koka lite vatten. Melt snow. Behöver mer stenar dock. Fan, jag kastar dem åt helvete till inget. Jag får ju nyckeln till stället, gubbe. Det var ju dött där, vilket är beklagligt givetvis, men det var fortfarande nyckeln. Tempo går ner nu, men det är inte lika farligt som sist. Ja, lugna ner dig. Man kan nog bli sjuk också, tror jag, i det spelet. Där du stenar, jag stenar. Jag hade en kanin sen sist gång. Men den här vargen gittar du inte. Jag har inte problem med vargen. Jag borde kunna ta det här. Så ja, ta den. Jag är ledsen, gubbe. Nu luktar jag. Jag luktar nu, men... Okej, vänta. Det är så här. Vänd på den här. Jag måste ha den i mitt inventory då, va? Här har vi den. Fan, tre kaninlik. Harvest. Här, meat. Åh, där har vi det. Vi fick meatet nu. Så vi har mat. Take it. Cook. Har vi meat här nu, eller? Jajamän, då har vi. Åh, gott. Och 10 minuter till ready. Kritiskt det där var. Tur att titta där, för annars hade det varit rough times. Det var mer kanin här dock. Jag tar den som är äldst. Harvest. Ingen meat på den. Gött. Vi har med gött. Nej, back då. Du väger ingenting för att köttet är borta för dig. Så det vi tar då. Så 25 minuter. Jag hoppas inte köttet bränns på den tiden. Kan finnas en risk givetvis. Den låter faktiskt när den är färdig. Jajamän. Ät. Åh, vad skönt det var. Vi kokar lite till.
Ska jag lägga till någon mer eller? Det kan jag inte, det finns ingen plats. Två timmar kvar på elden. Vi är varma nu, vi är mätta snart. Det var inte så mycket man fick från kaninen kan jag tycka. Alltså jag är fortfarande hungrig. Men vi är mitt på dagen snart. Vi måste röra oss vidare. Det här stället får vi komma tillbaka till en annan gång. Ät. Cook. Jag tänker det spontant att vi vill koka. Eller ta så mycket kött vi kan nu. Take it. Fyra minuter sen är det. Jag är varm nu. Var kan nycklarna till det stället vara? Vi tar en liten titt. Har med en sten. Kan jag få till kanin här eller? Den här flyger så jävla långt också, du är va? Vänta, vi ser. De här är guld att ha. Crow feather? What the hell? Det var en till där. Ja, oh my god, vi har kastat som ett fyllo. Den här dragen är inte. Bad times. Men, skjuter behöver vara färdigt nu. Yes, take it. Cook. När vi kokar den här kan vi eat it. Utan att du äter också. Jag hör han gå här någonstans. Fan! Riktigt, vad var sista scenen jag hade? Ja, de är överallt nu såklart tidvis. Jag förlorar varför jag hade sån doft. Varför jag var smäls. Var är det massa sikta då? För det är tydligt att jag siktar fel. Jag spenderar mer energi på att springa till jaga kaniner som jag inte får. Än att om jag faktiskt bara hade gått vidare i livet. Men vi måste gå vidare nu. Det är en sak om säker. 28 minuter till nu ready. Wow, det var en trött eld idag. Vad är det med jävligt? Det är hela tiden bredvid. Du får inte få någon jävla varg igen bara du är. Kan vi gå vidare från ens under de mest? Eller är vi fast här? Jag har fortfarande inte hittat Astrid. Min käraste. Eller för detta käraste då. Vet man siktar in så blir det helt annan aim down the sight. Det här är så här. Tar fram den så blir den jättehög. Som menat för att man ska lyckas. Där har vi kommit nu. Fan, det är samma sak hela tiden. Ta köttet nu då. Nu börjar det bli kall också. Breakdownare. Äter den. Där är blod. Här har vi han. Ingen nyckel.
Det måste du kolla. Och nu börjar det bli dimmigt också. Det är inte bra alls. Kolla. Klart de är bredvid varandra nu. Vi går över där. Vad som en jävla varg eller något. Här finns ju, du vet, man hade hoppats på att de hade haft någonting. För att jag kan tro. Här kan man slå ner den också. Jag kan tycka att den borde fucking finnas här någonstans, nyckeln. Under mattan typ. Vet du nyckeln? Paradise Meadows Farm Key. Rose Hips. Är det en rake där eller? Ja, det var det. Man kan inte ta den då. Ja, jag har typ två stenar. Det är inte så kallt nu dock, vilket är nice. Jag doftar skit, det är nog mina rabbit carcasses. Jag tror väl också att vi vill helst undvika att ha för mycket lik på oss. I och med att... Så jag tror att vi kommer göra så här. Droppa dig. Drop. Nu luktar jag ingenting. Jag luktar ingenting nu. Se min kanin borta. Ta upp lite sticks. Kan vi göra en snow shelter här eller? Och här har vi snow shelter. Vi kan göra snow shelter, men... Börjar få någon tändstycke nu. Om vi inte lyckas ta upp en eld. Då har vi stora problem. Och jag, det är det här jag fruktade. What? Det här jag fruktade. Kommer inte ner där. Man kan vara där nere dock. Så man tänker på, vad är det här för ställe? Jag springer. Min trötthet går ner snabbt, vilket är tråkigt. Vi kanske kan komma... Om vi inte har en sån rope... Det fanns ingen rope här. Det är en dead end, det är tydligt det. Vad är Astrid? Okej, nu blir jag trött här. Du chillar lite. Vad är Astrid liksom? Ja, vi har... Det här är danger zone nu. Annars så har vi bra statistik där. Den över medel. Förutom hälsan då som är lite broken, men det är... Här ligger något. Tändstickor går snälla. Flare. Ja, den är bra. Frozen corpse. Bank deposit key. Nummer 13. Se om map. Vad är den då? Vad är bank deposit key? Låt oss inte sån då helt enkelt. Det har varit nästan som att kunna knocka en sån ojävel här. Oh, reishi mushroom. Take it. Det är såna. Det är bra för vårt uppdrag. Det är så jävla mysigt. Det är så mysigt i det. Tror nog jag kan dra sten på den jäveln eller? Jävla.
What the hell? Ja, jag tror jag kommer mot mig. Jag tror att den stenen har hjälpt det där. Jag tror att det behövs en... Woodlot. Vi har hus där framme. Oh, nice. Det här är workers hut. Garanti. Oh, är det en bensinmack? De här vet vad det betyder. Garanti någonting som kan tända. Först och främst. Kolla bilarna. Ingenting här. Ingenting här. Tändstickor. Ingenting. Jag måste passa på att utforska med dessa ljust. Sen när mörkret kommer. Prybar behöver vi. Åh nej. Måste ju dock finnas en prybar här någonstans eller? Här kanske. Åh nej. Vi behöver en kofot. Flareshell. Kol. About that. Jag måste gå tillbaka till... Jag måste nog gå tillbaka till staden. Gå tillbaka till staden får vi göra. Jag löpar tillbaka till staden. Hitta en prybar. Hitta det ska vi komma in på det stället i alla fall. Hitta bank... Bank... Banknyckeln också, vilket kan hjälpa oss väldigt mycket ifall det kan vara något bra, kanske en pistol eller sånt där. Här finns absolut ingenting. Jag vet däremot att, om jag inte minns fel, att det finns ett ställe här som har en verkstad. Borde vi kunna hitta någonting, tycker jag. Men det mesta här är antagligen... Nybrunnet, eller... Kungina bak också, det har jag inte tänkt på. Milton, hidden cash! The grumpy joker orca left the back door open. So he's thinking took some stuff. Near the big fallen tree in the marshy area behind the St. Christopher's. Yes, okej, vad bra. Då har vi det istället confirmed. Bakom kyrkan så har vi loot. Här. Men det är dit vi ska komma alltså efter allt. Gå tillbaka till kyrkan. Vi har utforskat allt. Blir överbiten av varje. Men vi har mat i alla fall. Här har jag varit igen. Det var här var förut, eller igår. Jag tog vattnet från toaletten också. Jag har inte kollat frysen dock. Eller kylen. Gamey rabbit cooked. Det tar jag det. I'll take that, thank you. Den här reclaimed wood tar jag också. Jag går ut härifrån dock. Jag hittar inte ut ens i det lilla huset. De här husen har inte utforskat. Ingenting. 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 Bank managers key, house key. Intressant. Hittar vi banken så hittar vi nog bank managern också. Han är säkert tvärdörd där. Här har vi grejer. De har... Pass på att söka nu. Milton House. What have we here? Åh, 20 tändstickor. Det där är bra saker alltså.
Här är en tearful letter. Det här är ju Bear Island du behöver. Hela stället är Bear Island. Det är en ö. Det är inte en ö, skatt. Det är ju på en ö. I can always use more food. Last resort. Har någonting i frysen? Ingenting. Kylen? Ingenting. Solen börjar gå ner nu. Beef jerky. Upp här. Nobody needs this anymore. Det tror inte de behöver. Man kan hitta saker under sängen också, bara så ni vet. För info. Böcker är ju tungt att ta med sig, men det är alltid bra att ha med sig också, givetvis. Okej, så det vi ska göra nu är att hitta banken. Sen så drar vi direkt till kyrkan, tänker jag. Men problemet vi har är också att vi ärligt börjar bli överviktiga igen. Speciellt om att ta två liter vatten nu. Ja, ni ser det. Spray and risk. Okej. Tänk. Vad är det som är, väger så mycket? Jag kan passa på att dricka det. Är det min mun så springer det roll. Är det inuti min kropp så väger det inte. Den borde ha ätit innan käka beef jerky dock. Mycket av det här. Vad väger mest? Caps, drinks, stones. De här. Droppa dem. Jag ska droppa den också. Vi kan reparera de här grejerna. Om vi har rätt saker. Men det har vi inte. Nu tar vi oss direkt. Vi ska hitta banken. Vi hittar postkontoret dock. Men det var inte banken. Kan det vara banken där, jag tror. Oh, sprain risk igen. Det är Milton Post Office. Här har vi varit. Här är huset. Det här är... Credit Union. Här är banken. Eller? Är det här bank? Credit Union borde vara banken. Jag tycker. Här har vi Bank Manager's House. Ska vi sova där nästan? Must be the key to the Bank Manager's House. Thank goodness. Dricker den. Okej, då ser vi tillbaka till huset sen då. Sen imorgon. Förhoppningsvis han kan man ge upp en eld och sådana. Bankfall nummer 13. Det är stället för en nice dock. Empty. Search locker. Prybar. Det är fortfarande prybar som är ganska... Better to have this than leave it behind. Kall lock, men... Jag har mat här. Locked. Can't get in here yet. Vault code. Vet du vad? 100% av vault code finns i Bank Manager's House. This stuff will come in handy. Fucking sten. Stein! Jag har ju varit här. Det var mörkt när jag var här sist. Okej. Jag är ju överviktig fortfarande, still. Jag behöver dumpa kläder för att jag har så mycket kläder på mig som jag inte använder. Och om vi ska vara helt ärliga med oss. Jag kan ta sönder de här, men det är ingenting jag kommer göra nu. Jag gör det heller när det är varmt. Och tryggt. Här är toaletten. Så vi kommer nog följa på koden. X. Det är bandage. Det känns inte som att vi har någon...
status på Astrid heller tyvärr. Och nu börjar slå ner på riktigt. Jag sätter all min faith nu i att vår kära bankmanager har en jävla öppen eldstad som vi kan sätta eld på. Kanske så sönder lite saker. Var är verkstaden? Den här staden ser annorlunda ut än vad den gjorde sist. Ja. Nu. Spännande. Måste finnas bra skit i den här. Ja, vi har en eldstad. Start fire. Vi startar en fire direkt. Direkt. Uff. Det blir mysigt. I det här spelet varje gång man sätter igång en eld så känns det bra. Turned out pretty well. Jag säger det. Add fuel. Kol. Vad får vi för den då? Jag tänker bara rent spontant att vi är en stund. Det är Simon. I can use this. Can opener. Ooh. Anything toastern. Snappy drinks. Visst, vi har mycket medicin har vi. Det har vi verkligen. Is it food or? Är det fisk? Nu luktar det lite illa dock. Så. Här är vi här. I could use this. Sewing kit, perfekt. Det behöver vi. Men jag lovar att koden för bankvalvet finns här inne. Först så måste jag hitta. Nu väger jag för mycket igen. What have we here? Det blir morgondagens avsnitt. Eller morgondagens uppdrag, förlåt. I need to drop something. Oh ja. Vi ska först vi ska ta sönder en hel del saker nu. Vi mår bra här inne. Den håller sig 4 timmar till. Add fuel. Åtta timmar. Nu använder du allt jag kan göra här. Hör nu. Och titt här. Gå in här nu. Jag har på mig 2 par byxor. Den här kan jag faktiskt take off. Och borde kunna sätta på nytt dock. Men jag undrar om jag har byxor. De här. Actions. Repair. Jag har psykittet nu så jag kan repara de här. De här kan också repara.
Känns som att du borde tagit av med dem, men du vet vad, det spelar ingen roll nu. De är 54%. All cloth kan man repair med. Oj, jag börjar bli trött nu. Ingen fara. Om vi reparerar våra saker så kommer vi kunna få mer värme från dem. Så då kan vi ta på dem här igen. They have no clothing this type. De här är lite för bättre. Har du mer här eller? Två par strumpor. Harvest. När jag harvestar så får jag tillbaka kloffen. Men jag tror jag blir av med den större tyngden av många av de här grejerna. För vi är överviktiga på grund av att vi har så mycket skit på oss. Oj, det börjar bli... Ja, det blir morgonens avsnitt faktiskt i banken. Vi lägger oss sen så... För att nu börjar det bli... Ta tid det här. Så. Den här jackan. Är på 55%, tror jag. Den är på 55%, ja. Du kan repara den. Med våra chewing kit. Jag undrar vad vi kommer hitta i... bankvalvet. Det blir spännande. Nej! Cancel! Uff, jag håller på att harvesta min jacka. För fan, det hade varit dumt som fan. Jag tror inte på att man tittar. Känns inte som jag är överviktig längre. Alternativt så bara fått ut allting mot när jag kallar det. De här är varma grejer. Jag kan harvesta de här dock. Det är survival 101 alltså. Frågan är vad klockan är. Hur mycket har vi typ? Oh my god, håll på hela natten för fan. Uh-oh. Men. Det är för fan spräng. Jag är fortfarande overweight alltså. Nu. Accessories. Hands har någonting som är varmare. De här är lite varmare. Är de det? Ja, de har mindre wind resistance. Det är för fan för, du vet, det är mycket olika faktorer här. Det är inte bara... Surrounded by snow. Nothing to drink. Ja, det är lugnt. Vi har för fan saker att dricka. Det är det vi ska göra nu, men du. Jättegull. Vad är det som väger så mycket? Mina tidningar, eller? Det är någonting jag har som väger jättemycket. Det såg ni att det är mycket av mycket som väger jättemycket. Det är det, va? Jag tror att lite mat kanske blir bättre. Och drick lite vatten. Vattnet väger mycket. Jajamän. Vi går och lägger oss nu. Här är sängen. Det är varmt här nu dock. Så 8 timmar. Sleep. Men det sagt. Imorgon tar vi oss till banken. Lämna er till en tumme upp. Och kommentera vad ni tyckte om det avsnittet. Har ni kommit så här långt? Lämna en hashtag också. Hashtag jag kom hit. Nej, hashtag vad finns i skåpet?
kan vi ta. Hashtag vad finns i skåpet, så vet att ni är här bak. Jag kommer sätta mig och spela in nästa års direkt nu. Så det ni ser imorgon, jag kommer sitta i samma kläder fortfarande. Det är 3 avsnitt med samma kläder. Det är så här det funkar. Jag kan träffa ett avsnitt som är 3 timmar långt, förstår ni väl. Det är bättre om jag har 3 avsnitt som är 40 minuter långa. Vilket fortfarande är för mycket. För minst det vi snackade om i början, algoritmen. Kollar ni till hela klippet så kommer inte YouTube pusha era content. Det är sorts content. Frågor på det? Inget. Många pussar, många kramar. Ha det gött. Hej.